نادي وبين أمر خلاص ما دي بقول لك بس بارت إيشا وأمر ميزلتها لك بعد صار دخان ميزلتها جريتها وجب بارا خطي هذا تسمى دي لا خارج تبعي ما نطلنا ما بيخش الناس بمشكل ما كل ما يزمنها خارج عن التعب مرت هيدا الخضراء وخلاص جاء كذا نسخ على Ja, mina damer och herrar, vi börjar närma oss programmets slut. Det vi ska göra nu, traditionsenligt, så som när man promenerade från vad heter det, till Betakido för festivalen förr i tiden, det ska vi göra nu traditionsenligt. Så det blir en positionspromenad. Kungen och drottningen ska leda och vi alla ska följa med enligt anvisningar, en liten promenad här. Så vi vill gärna att ni alla deltar med oss. Och samtidigt vill jag passa på och Khabour-föreningen och arrangörerna här att tacka er så mycket. Vi uppskattar verkligen er närvaro här och hoppas att få alltid träffa er i liknande tillställning. Stort tack! Och hämtat här Basim Rava, Kajibrane, Dödsmakat Khabour, Alban Anet Kirel Amandu, Kulej Hoppapa Jokvija. Här tog Basim Rava, Chefin och Josef, Basim Rava.